Tillbaka till Sverige. Förvirring bland parterna i kalkbrottsmålet på Norra Gotland idag när Högsta domstolen gav besked om prövningstillstånd. Lagtexten beskrivs som kryptisk och har tolkats på flera olika sätt. Karin Domeij förklarar. Den 7 år långa juridiska processen, kantad av överklaganden och domar i olika instanser, fortsätter alltså. Men nästa steg visade sig bli svårtytt. Vi är jätteglada för att det är faktiskt öppet fortfarande vad som kan hända här. Det finns fortfarande en chans för Ojnareskogen. Så som vi ser det så är ju läget oförändrat. Det kvarstår ju detsamma som det var igår. Naturvårdsverket, som är de som överklagat själva kalkbrottsdomen, tog till och med en timeout för att försöka förstå den koncisa texten. Och deras motpart i målet, Nordkalk, instämmer. Den var ju något kryptiskt skriven. Så att, och vi kan ju se att även den tidigare domen har tolkats på olika sätt. Så att, det är inte konstigt. Högsta domstolen avböjde att tydliggöra texten framför en kamera men bekräftade över telefon att dagens besked i förlängningen kan innebära att kalkbrottet stoppas helt.